Idag ska jag berätta om skogsflotten. En båt som bar på en förbannelse. Fan, jag har parkerat här mitt i vägen. Fan. Vi insåg faran på land och bestämde oss för att bygga en båt. Round one, fight! Oj, oj, oj! Satan vad många de blev här plötsligt. Boja, boja. Ja. Hylar behöver vi. När väl de viktiga resurserna var samlade, då var det dags att bygga båten. Och för att bygga båtar, då behövs timmer. Till slut så var båten klar. Oj jävlar. Det vilade en förbannelse över denna båt. Något vi snart fick märka. Oj, den här gör skada. Det förekom även en del rabalder. Ja, I'm doing my part. Nej, sluta fly din jävla fegis. Jag är noll stamina. Kom igen nu. Kom igen nu, nu tar vi dem, vi tar döda, nu har vi en. Det här är inte kaptenens uppgift. Ska vi stanna? Kom närmare. Ja, men du sköt ju iväg den. Du får hoppa in också. Nej. Fan! Jag är kapten. Tog du bort min brasa på sandkanten? Den hjälper inte. Oj! Oh! Ja. Må jag säga, en mycket märklig incident som krävde en lösning. Hoppa in i båten så paddlar vi härifrån. Okej, ja där. Det hjälpte icke att paddla. Paddlar du eller? Jag paddlar för fan. Ja men paddla då så vi kommer fram. Jag når inte marken med min paddel. Till slut så kom kaptenen på en lösning. Kan du hoppa under? Jag ska testa, jag kan testa paddla igen. Vad gör du nu? Ja men vi kan rulla den på stockarna. För om jag sätter den under och så fyller vi till max typ eller? Kolla. Ja, vi får ta så här då. Wow! Vad är det? Vänta. Lägg på logsen då. Kolla. Oh, oj, oj, oj. Och stick. Med nu. Paddla på. Paddla. Det funkar då. Väg att paddla på andra sidan. Vänta lite. Det är kass. Jag har en logkart. Den var kvar. Pilla inte på logkart. Är du säker? Ja. Jag menar, det är när vi rör det som det händer grejer. Det är långt av! Ah, skitsamma, vi klarar oss. Det var en del gnabb på båten. För att vara först i styrman så paddlar du jävligt dåligt. Nej, jag bara, det vinklar ju åt mitt håll. Paddla då! Det betyder att det är du som paddlar fel. Det är du som inte paddlar alls. Jag paddlar hela tiden. Nej. Så. Efter disciplinering så är det dags att utforska öarna. Där vi har det! Vi var aldrig utom farans räckhåll. Oj, en haj. Oj. Jag ska visa hur man fiskar haj. Du ska få se hur man fiskar haj. Du ska få titta biten. Kom då hajen. Jag lurar in honom. Nu så. Tror du missade lite. Kan vi hålla dynamiten hur länge som helst? It was at this moment that he knew. He fucked up. What the fuck? Vad tänkte du med det här? Jag dog nästan. Se det mera, så upptäcktes att det vilade en förbannelse över denna båt. Oh, jävlar, alltså det är saker som händer på båten. Cursed. Vad menar du? Ser du inte hur han rör på sig båten?
Nej. Det var på att skaka som fan. Ute i natten så upptäcktes märkliga fenomen. Det är som man kan kasta ut här. Var beredd vid åran. Ah! Shit. Och andra märkliga saker börjar hända. Ja, men det är det enda alternativet, ju. Ja, måste jag lite kul med båten. En haj? Nej, en fiskmås. Senare föll vi i sjöröveri. Beach! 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 Jag snackar då. Inte havet! Hallala! Sprang han förbi mig? Inte ute i vatten med. Nice! Tar vi med oss honom? Det här är någon kanibostan vi inte haft ett skit med att göra. Han var bara i väg skulle ta sig imorgon då på tvätta av sig lite. Återigen så hände väldigt märkliga saker på båten. Nej, han åker igenom. Ja, vi förlorade han. Efter detta uppkom en del disputer. Jag fick det dåligt åt höger hela tiden. Ja, men det är för att jag paddlar så bra. Aha, så vi paddlar så bra du. 2 hours later. Nu paddlar jag baklänges, då åker vi in mot Sverige. Men vad fan? Senare så visar sig förbannelsen på riktigt. Ja. Oj jävla, vad händer nu? What the fuck? Kannibalen åkte iväg. Oj, oj, oj. Andra märkliga fenomen inträffade snarast. Men hur gjorde du med kannibalen? Besättningen föll i förvirring. För båten är i vattnet nämligen. Nej. Nej. Men vi båda tar då båten och med paddla på den. Till slut hände det osannolika. Båten flög iväg. Och den kom aldrig tillbaka. Vad fan är det som händer?